Det är en medhjälpare, stöttepelare och tidsbesparare i ett. Växjö kommun som organisation är ju ungefär 7500 medarbetare med ungefär knappt 100 000 invånare. Vi har fler äldre och en inte lika starkt ökande grupp arbetsföra. Och det gör att vi måste agera klokt för att få våra resurser att räcka. Vi har satsat på Microsoft Copilot därför att vi såg det som en bra möjlighet att kunna använda resurserna på rätt sätt. Det är en smart assistent som kan assistera, göra oss lite mer kreativa och göra oss lite klokare. På Växjö Energi så är vi få människor som ska lösa utmaningarna som vi har. Vår IT ligger hos kommunen och kommunen har ju valt att gå först in med Copilot. Och det är vi jätteglada för, därför att då som kommunalt bolag så kan man hänga på det. Vi har hittat användningsområden som är fantastiska och som känns helt givna för framtiden. Till exempel rapporter till PowerPoint. Vi kan jobba med mötesanteckningar via Copilot. Summeringar av dokument har också varit jättebra. Det är en vardagshjälte. Jag tycker att andra kommunalägda bolag ska absolut prova, därför att det har ju visat sig för oss att det är väldigt användbart och uppskattat hos medarbetare och man blir mer effektiv. Vi använder den för att stödja i vårt vardagliga arbete. Vi kan se många effekter. Det finns goda möjligheter att spara tid, men också att öka den kreativa resursen. Få göra en arbetsdag så smidig som möjligt så att vi kan lägga vår tid på rätt saker. Och rätt saker är att skapa värde för våra invånare, att kunna leverera välfärdstjänster.